Tid vinna 3 efter finalen där och här så finns ju en chans att rätt. Hur så känns det där nu att det snackar lever? Helt otroligt gott. Tror att vi får och när det gör vi inte har man men nästan och vi tar inte stora förväntningar. Och vi klarar så gör och ta och tro på att vi inte kunde klara fler det. Så vi är ordentligt glada. Nu skulle det långt i elden att mycket kvalde möter akkurat fler. Hur så vet det? Rockvita blir en lika spännande stö. Här har vi en kolossal block som vi skulle lära oss att slå utom. Men annars är det gott att kunna klara där. Det var det så löjligt det står Talia som var 8 jag med som kvartal så sett ända vi tappa sett och så är vunnit hit 2 set och här vunnit 1 men är det i fjärde sätten så klarade det lugga väl att man hade knoppat mot ändan men det var lugga vi missade det. Ja, det var när vi fick ordentligt gå en stima då vi hade framför Tucho mål allt igen för. Men så säger vi att det här ordentligt väl och vi börjar med så att det sånt där men nu klarar tog bättre att ta kocken samman och ända sätta att vinna ja och distan. Nu är det sjönde av att till Reina kommer se på finalen vi till distan så är mycket kvalitet men landskapet ni här nu har det väl östervinge några ting till arbeta vi att nå se på det när Klaxvik. Ja, alltså är alltid att vi landskapet ni är det fyra led som är att lucka igen, det Mjölner vit och TP och fler. Här kan allt hända och här som SU alltid är en klass för sig. Så vi får för Reina göra det bästa och vi har chans att snäppt. Vi har tro på vi har manali och hälften första då när till komma upp här till vi har 2 ungar att sätta vi. Men vi Reina göra det bästa och det klarar vi det alltså.